För 2 år sedan fick jag veta att jag ska för det första gången ställa ut i New York på USAs äldsta gallerier, Nancy Hoffman. Då bestämde jag mig skapa en av mina absolut bästa verk med fjärilar, collagen. Och genast bestämde jag mig titel Force of Nature för det collaget. Och det tog mig faktiskt 8 månader att göra den färdigt. Processen att jobba med fjärilar, den är väldigt komplicerad och långsam framförallt. Och jag måste ha tillgång till miljontals vingar som jag sätter ihop i de färgkompositioner som jag vill ha. Eftersom bilderna kommer i min huvud, hur ska man ta dem ut från sin huvud? Du vill sätta igång och måla, men det tar ju hur lång tid som helst. Och i dagens samhälle, allt ska gå lite snabbare, så man kan säga att jag målar genom kameralinsen.